mot poängligaledaren Albin Sjögren. Och Sjögren ser till att göra sitt 30:e mål den här säsongen. Pettersson, och den bollen sitter till slut från Henke Stenberg som gör 2-0 storhet efter 5-28. Känns inte som att Vinot utnyttjade det läget riktigt. Ställt Alroth här med skott i mål. Andersson, ja, spelvändning Storveta. Samuelsson får med sig den där bollen, med sig Stenberg! Och då sitter 4-0 Storveta. Linus Nogen replikerar efter Stenbergs 4-0 mål på det där sättet. Och visst hittar man in med den här bollen, Mika Konen. Lyckas inte riktigt med det. Här istället lyckas han bättre. Och då sitter bollen där från Jimmy Pettersson. Nordgren in på Kebeck. Får inte igenom skottet. 3-2 läger. Och när Samuelsson gör mål och man gör ytterligare ett boxplaymål i den här matchen i Storvreta. Så har vi alltså 6-2 i den här matchen. Se om man kan göra som sist nu i Helsingborg, att man replikerar efter ett boxplaymål från Storvreta. Det gör man ju också. Men där får han igen skottet. Nico Salo, vilket skott sen. Sjögren kan gå på avslut. Kanske gör det i mål! Ja, Albin Sjögren, andra målet för kvällen. 7-4 Storvreta. Här är Salo med nytt skott i mål. Ja, det är ju en repris på hans tidigare i den här matchen. Nu sätter han den i andra krysset istället. 2 poäng ner till Wahlgren. Wahlgren som ju har numera 3% i den här matchen. När han smäller dit lilla målet fram till 8-5 Storvreta. Får man också frislaget där. Om man inte släpper någon fördel, och det gör man väl kanske klokt i. Samtidigt som publiksiffran annonseras här i IFA Arena så smäller man dit ytterligare ett mål i Storvreta. Boll som inte hittar rätt, och kommer Stenberg ha med sig Sjögren. Sjögren måste väl få den där bollen. Nej, Stenberg går själv och placerar in 10-6. Stenbergs 4:e mål i matchen. Storvreta kommer att vinna med en 4-målsmarginal när man besegrar Helsingborg här på hemmaplan med 10-6 i den sista matchen av grundserien.